Ja, Socialdemokraterna i regeringen, de tvärvänder nu under galgen om kärnkraften. Från avveckling till utveckling. Efter ett massivt pådrag från oppositionen välkomnar nu Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraternas energipolitiske talesperson, regeringens svängning. Man har ju lagt ned två stycken kärnkraftsreaktorer för Vattenfall och man kunnat ge direktiv om att driva dem vidare. Vi har ytterligare två som la ner under förra mandatperioden och där man kontinuerligt har slagit mot just den kraftproduktion som är planerbar och som har säkerställt att vi har låga elpriser under årets alla timmar. Det som är väldigt oroväckande nu det är ju att det är tveksamt ifall elen kommer räcka till under vinterhalvåret när vi ser att vi har nationell effektbrist, vi har problem med att planera vår elproduktion och då kan det bli så dyrt som upp mot 30 kronor per kilowattimme, vilket är ju det pristak som finns på den svenska elmarknaden. Och vad ser vi för långsiktig lösning? Vi har ju behov av mer kärnkraft och där vi kan se att nu har Vattenfall exempelvis satsat på att man vill bygga små modulära kärnkraftsreaktorer. Där var Sverigedemokraterna först där vi redan 2014 föreslog att man skulle börja investera och lägga pengar på det här. Det är 8 år sedan utan att man har gjort någonting. Och det är ju det som nu måste ta fart ordentligt. Det behövs fler åtgärder. Man kan inte göra som Socialdemokraterna att bara prata om åtgärder man ska vidta under nästa mandatperiod utan man har haft 8 år på sig utan att göra någonting överhuvudtaget. Och så här säger man på Vattenfall, vars vd för inte så länge sedan avfärdade kärnkraften. Vi bedriver ju kärnkraft och har gjort det länge. Men att bygga nytt, då har vi ju sagt att storskalig kärnkraft, som vi har sett i utlandet, i bland annat England och Finland, har visat sig bli dyrare och försenat. Mm. Och det har vi inte sett vara en rimlig väg just nu i alla fall. Däremot har den här nya tekniken då med SMR som är mer standardiserade tycker vi är intressant att titta vidare på. Det är därför vi har startat den här förstudien. Det är i så fall att bygga nytt storskaligt i dagsläget. Även det kan ju ändra på sig om det finns en del länder, Frankrike bland annat och Polen som planerar att bygga storskalet. Och då kan det tänka sig att kostnaden och industrin blir så att säga, att det kan ske på marknadsmässiga villkor. Är det så att ni har fått politiska direktiv eftersom man ser att man måste... Nej. Så det här är, det här är framtiden då i svensk energiförsörjning? Ja, en del. Men vi säger ju samtidigt att vi anser att alla energislag kommer behövas. Vi ska ju fördubbla troligen elproduktionen och elbehovet kommer att öka rejält när industrin ställer om och transportsektorn. Så vi ser framför oss, precis som Svenska Kraftnät och andra, att det blir en fördubbling fram till 2045 kanske. Mm. Och då kommer det inte räcka med det ena eller andra, utan vi menar på att alla tillgängliga kraftslag ska utvärderas. Camilla Brodin, Kristdemokraternas energipolitiska talesperson. Hon är nöjd med att oppositionen har fått regeringen att svänga, men ser med oro på den närmaste tiden vad gäller elpriser. Är det tack vare ert driv i den här frågan som sossarna har svängt? Ja, men det skulle jag säga absolut. Det är ju både vi tillsammans med våra andra kärnkraftspartier som ändå har drivit på i frågan för att ändå uppmärksamma på den instabilitet som hela elförsörjningen håller på att hamna i. Så att om inte vi hade legat på så hade ju Socialdemokraterna inte börjat röra sig åt rätt håll. Men nu är det upp till bevis. Det går ju lite pingpong i den här frågan. Ena dagen säger man att man är för kärnkraften och andra dagen så säger man att man inte ens vill se över kärnkraftslagstiftningen förrän långt in på 2030-talet. Så dags då kan man säga för 3 kronor per kilowattimme som det kostar ibland under svensk högsommar. Liksom. Vad kommer att hända härnäst? Vi har ju 600-700% högre pris per kilowattimme idag än normalt. Vad händer i vinter? Nej, men det här är ingen quick fix. Här har vi sett att socialdemokratiska regeringen med den första regeringen Löfven har gjort så att hela svensk energipolitik börjar haverera. Det tycker jag är det mest oroväckande och i vinter kommer vi se
inte lägre priser utan högre priser. Det vi kan hoppas på i så fall det är att det blir en mild vinter. Annars kommer vi se skenande elpriser igen. Hur på kort respektive lång sikt, hur tryggar man då att vanligt folk inte åker på den här kostnadskatastrofen igen som förra vintern och att våra företag faktiskt har tillgång till energi? Ja, men det här är två frågor som dels hör ihop, men framförallt sänk energiskatten. Det skulle kunna mildra det lite grann i alla fall. Även om inte det blir den stora delen som man får tillbaka. Men framförallt att säkra leveranssäkerheten så att man ser tillväxt och ser hopp i sina företag. Att man kan etablera sig, man kan utöka kapaciteten. Där ser vi ju inte att man... Regeringen har ju inte gjort allt vad man kan utan man har ju bara fått lappa och laga. 30 kronor per kilowattimme, det lär vara det tak över vilket man inte ska gå. Kommer vi att nå dit tror du? Ja, om ingenting händer så är ju risken att man ändå kommer dit. Men då kommer det också kännas i varenda hushålls plånböcker. Och man kommer ett ekorrhjul som man har svårt att ta sig ur. Men jag hoppas att man inte kommer göra det. Men då behöver man ju också se till att effekthöja de kärnkraftsreaktorer vi har. Effekthöjning på vattenkraften. Se till att kraftvärmens roll också blir en spelande del. Och att man gynnar också kraftvärmens roll. Det är ju liksom det man kan göra på kort sikt. Men framförallt så måste man göra flera saker samtidigt. Och framförallt planera upp för att kärnkraft ändå ska börja byggas.